efter denna gång här, så vi vet ju. Tjärnier 73, och vi har, här har vi startnummer 721, och vi har inga vidare uppgifter på honom, men däremot så kan vi se vad han presterar. Han kör upp licens tidigare idag, så någonstans i rullarna borde finnas ett namn och nummer väl på honom. En Dodge Polara skulle jag påstå, så den är väldigt osäker. Tony Nevalainen i alla fall, han har åkt tidigare även han. Och högerbanan överraskar bra för Dodgen, tycker jag, den vita. Ja, 12.18 för Tony Nevalainen, 118 km i timmen, medan högerbanan nummer 721. Vi har Pierre Becker, och han brukar bjuda på fina repor, fina rundor. I sin Ols 442. Brukar gå snyggt och rakt, ganska höga hjullyft. Vi får se återigen vad han kan prestera med denna. 10-16 har han med sig sedan tidigare, och ska vi hålla reda på det här och se vad han har i denna runda. Och vi har honom i mål på tiden alldeles strax, 10.66. Fan, Lars blev bakputt.